Då är det nytt avsnitt och nya möjligheter. Dags för oss att masta på. Idag kommer riggaren hit för att prova vår nya stående rigg och se så att allting passar innan vi förhoppningsvis i övermorgon blir det kan få ombord masten på båten igen. Det känns väldigt, väldigt skönt. But now you're gone and all I have is time. Det heter Spinsail som har tillverkat vår nya stående rigg. Vi har bytt ut våra 2 förstagsprofiler och satt dit nya furlexar, då de gamla var väldigt slitna och fungerade inte riktigt som de skulle. Men det var lite synd eftersom vi tyckte att de gamla var väldigt snygga. Stort tack till Daniel på Spinsail som tillverkar vår nya stående rigg och som med enormt tålamod och kunskap svarat på alla frågor som dykt upp under vägen. Ja, idag ska vi fortsätta med vårt mastjobb. Vi blev inte riktigt klara igår trots att vi jobbade goda 12 timmar i sträck. Vi ska få på spridarna och saknas lite skruvar och muttrar som vi ska få dit innan vi är redo att masta på. Så det är dagens projekt. Och lite så här mitt i programmet så vill jag också passa på att tacka alla er som gillar och kommenterar våra videos. Det är så roligt att få ha den här kontakten med er och ni är så härliga och roliga och säger kloka saker. Så att fortsätt gärna med det. Och den senaste tiden har vi faktiskt fått väldigt många som har velat lära känna oss lite bättre. Och det tycker jag är jättekul och också fullt rimligt för jag tror aldrig att vi har riktigt presenterat oss. Så det tycker jag är skitkul. Så att jag tänker lite så här att jag får väl göra ett segment där man får lära känna oss lite grann. Så att ni kan väl dundra på med lite frågor i kommentarsfältet som ni vill ha svar på så ska jag göra mitt bästa för att få ihop något lite kul. Ni kanske är mest nyfikna på Leo, våran mysterieman som aldrig säger någonting i videosarna. Men han är fortfarande lite blyg framför kameran och det tror jag att vi får acceptera lite grann. Jag frågade Leo här om han ville beskriva sig själv förut och då sa han att 3 poängar i varenda match. Vilket i och för sig inte var så konstigt eftersom jag var drygt 2 meter på den tiden. Du ljuger! Nej, det gör jag inte. Sen fick jag normal längd eftersom jag fick en hiss i huvudet. Han skrattar här i bakgrunden. Så jag tänker att det är bäst att ni ställer frågor istället för att vi ska styra historien om oss själva. Så gör det så blir det i någon kommande video här. I was quietly protective of my heart to reassure that couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my bullshit till you didn't anymore. Ni som har sett våra tidigare avsnitt vet också att vi har haft problem med läckor i vårt teakdäck. Innan vi mastade på ville vi därför se till att täta vid alla röstjärn.
Och dessutom var det äntligen dags att ta bort pressändningen över sittbrunnen, då vi ju faktiskt har lyckats plasta igen hålet i sittbrunnen. Sommaren är på väg med stormsteg. Imorgon? Vilken tid? Påmassning imorgon? Ja. Okej. Hinner vi det då? You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours, anywhere you want. Yeah, I'm yours, and now we're singing. Of my heart to reassure that it couldn't break to pieces and be left alone. Ja, då är dagen här för att vi ska masta på. Det blev ju lite stress och press här. Vi försökte faktiskt skjuta fram både lyftet på Öckerö i nästa vecka och påmastningen för att få lite mer tid. Men den gubben gick inte, så att vi fick lägga i nästa växel och bara köra på här. Så att vi ska förbereda det sista och nu ska vi flytta över båten till andra sidan hamnen här. Men den här gången har vi ju både motor och styrning, så det ska gå lite smidigare än förra gångerna. Vi fortsätter att förbereda för att kunna få på masten. Inte in i bilen. Hörru. Nej, men nu är du lite fräck. Där får man inte vara. Du får ut i bilen. Ja, du är jättegullig, men i bilen får man inte vara. Hörru. Kom då. Men snälla rara. Det var inte helt lätt att flytta vår stora mast från vinterförvaringen ner till bryggan där Lyra låg. Kranföraren hade fullt upp med att lyfta vår 20 meter långa och 400 kilo tunga mast från ett väldigt trångt utrymme och samtidigt undvika mastskjulet, lyktstolpar och passerande bilar. Påmastning är alltid lite nervöst, men nu hoppas vi att vi kommer slippa ta ner riggen på ett bra tag. Att jag sen fick åka med lastbilen på flaket ner till vattnet var en stor bonus. Men vad jag hade gjort om det hade börjat glida är väldigt oklart. Masten väger som sagt ungefär 1,5 ton, så jag hade inte haft mycket att sätta emot.
Vår setup var att Leo var nere i båten för att se till att masten inte skadar någon inredning och sen drar alla kablar. Jag och Anton var på däck där jag tog hand om förstagsprofilerna och Anton tolkade mellan Leo och kranföraren. Efter många om och men fick vi tillbaka masten ombord. Eftersom vi aldrig har mastat på Lyra innan och all stående rigg var ny tog det oss ett litet tag att få ordning på allt. Men känslan när masten väl stod där var helt fantastisk. Vilket enormt steg framåt med både motor och mast på plats. God morgon. Vi är åter tillbaka på Lyra efter en väldigt hektisk dag igår med påmastningen. Allting gick bra, men vi har en hel del kvar att göra. Så att jag tänkte att vi får avsluta det här avsnittet här. Vi fortsätter jobba och så ses vi om 2 veckor när det är dags att äntligen ta båten till Öckerö. Ha det så bra så länge. Hej då! Tack för att du har tittat. I nästa avsnitt är det äntligen dags att kasta loss från Kullavik. Det vill ni inte missa. Så följ oss så ni inte missar något steg i processen.